Tjena. Hej. Ove. Henrik. Hej. Hej. Ja, vi hoppar väl in på en gång då. Ja, just det. Just det. Ja, ska vi se hur en sån här liten pärla mår. Ja, stereo funkar ju perfekt. Oh, vad bra! Ja. Cigarettändaren funkar ju okej. Nu går vi vidare. Kolla ljuset. Okej. Slå på helljuset. Nu! Aj! Aj! Aj, mina ögon! Hur gick det? Det är okej. Ja. Oh, här, gångjärnen är helt okej. Flytta, flytta på dig. Så. Ja, bältet känns det som nytt faktiskt. Okej, ja då ska vi göra ett bromsprov. Hoppa över här nu. Så går du på mitt kommando och så rör ingenting utom gasen. Okej. Okej, gasa nu! Hur gick det? Aj, så jävla ont gör. Men snälla någon. Hur är det? De drar snett. Höger tar mer än vänster, men det är okej. Okej. Kan du köra? Jag har så jävla ont nu. Jag har så jävla ont. Aj. Okej, Henrik, nu är det snart klart det här. Jag måste bara kolla balkan här. Rosten. De är helt intakta. Okej, Henrik. Det här är det sista provet. Det är ett vejprov. Och jag vill att du kör så fort du bara kan. Och akta dig för älgen. Kör nu! Mamma! Vad i helvete? Men vad gör du? Den drar ju snett. Den drar verkligen snett. Det blir en tvåa på bromsen i alla fall. Och du är välkommen tillbaka för att boka en ny tid.